Först och främst tre fantastiskt sköna poäng. Prestationsmässigt så är vi väl inte jättenöjd med insatsen. Finns lite mer att hämta, men ibland så funkar inte allting på jobbet. Idag var en sån dag, men ändå en grym styrka att få med oss tre poäng. Så jätteskönt. Ja, och så historiskt också då. 8 raka hemmavinster har aldrig hänt i ÖSKs historia. Nej, det är ju såklart jättekul att vara med om. Och för mig som ÖSK-are sedan barnsben så är det ju kul att få, även om det inte blir en helsida, så en liten plats i historieboken när Christer Blom ska göra nästa upplaga. Så det är jag stolt över. Ja. Men vad skulle ni ta med som är mest positivt från matchen idag va? Förutom tre poäng så tycker jag vi har en del bra individuella prestationer. Jag tycker Oskar gör en bra match i mål. Jag tycker att Mange är kul, jättekul för honom att göra mål. Det blir någonstans, vi har det tungt, men vår kapten går i bräschen och sätter dit, även om det finns inga skitmål. Men det är ett mål som är ganska så enkelt, men det är jättekul för honom att han får göra det. Han har varit jätteviktig för oss på utanför planen hela våren. Så är verkligen kul att han får kröna den här snart vårsäsongen då, med ett mål. Så det är väl två individuella prestationer som jag tycker är jättebra. Det kändes på läktarhåll i alla fall som en tuff match där ute. Liksom. Alltså, svårt att möta Ljungskile. De har skapat rätt mycket. Oskar räddas någon gång. Och så där. Ja, men Ljungskile är ett bra lag. De har, år efter år så gör de bra resultat med ganska så små resurser. Och vi visste innan att det skulle bli en supertuff match. Jag tror att det var folk runt omkring som trodde att det skulle bli ganska så lätt. Men det är inte lätt att vinna så många matcher i rad. Det kräver kvalitet och det har vi. Och även om vi inte visar oss från vår bästa sida idag och det måste vi välja att säga. Att, vi var inte på topp, men vi fick med oss tre poäng. Och vi kan gå in i en semesterperiod med tre poäng i bagaget. Och det känns såklart jättebra. Du nämnde tidigare att folk förväntar sig att ni vinner. Hur hanterar ni det? Nej, vi försöker att fokusera på, vi har haft det bra, vi har haft en målsättning i laget som grabbarna själva satt upp. Både vad det handlar om prestation men också med resultat. Och det är oftast den som vi vänder oss till. Det är det som är det viktiga, vad vi har bestämt i gruppen innan. Sen vad folk har för förväntningar utifrån, det kommer det vara under hela året. Det är vi förberedda på, så det är inga stora problem. Lite uppehåll när nytt konstgräs ska läggas, hur tror du det påverkar er hemmamatcherna? Förhoppningsvis ingenting. Förhoppningsvis så ger det bättre träningsmöjligheter. Förhoppningsvis ett mjukare konstgräs så att vi kan belasta oss lite mer. Vi har fått vara återhållsamma med belastning på grund av konstgräset. Men det är väl det enda. Sen är det svårt att veta innan gräset kommer på plats. Men det känns bra att vi har lite ledigt nu. Och sen så får vi 3 veckor ungefär där vi kommer träna mestadels på gräs. För att vi har 2 gräsmatcher direkt efter hösten. Och sen så är höstsäsongen i full gång. Så det känns som ett bra läge att byta mattan. Vad händer på semesterdelen för din del då? Det blir såklart en hel del med familjen. Astrid Lindgrens värld. 2 eller 3 dagar. Kanske Liseberg. Och bara liksom ta igen lite tid som man tappar med dem under säsongen. Och sen så börja planera lite inför hösten också. Så det kommer välbehövligt och det känns bra med semester.